Startbilen kör och då är det klart för start. Lopp 5, V64 3, V4 1. Elicentra, Wången Cup, lärling och ungdomslopp. Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens femte lopp. Till ledning 2 Joyred PO, där var galoffer 1 Olivia Online. Som andra häst tar vi 8 Rain Lake Lady. Sen följer ryckbeledaren 4 Criminal Minds, har dess inrygg 3 Star Grapevine. Längre ner i andra spår följer 7 Miss Costilia. Så pressar och övertar 8 Rain Lake Lady ledningen. Leder närmast följd av 2 Joyride PH som tredjeds på innerspår, 4 Criminal Minds har dess inrygg, 3 Star Grapevine. Som första häst i andra spår ser vi 7 Miss Costilia. 8 Rain Lake Lady i täten börjar halvvarvet på 16,2. I rygg följer 2 Joyride PH. Invärde som tredjeds 4 Criminal Minds har dess inrygg, 3 Star Grapevine. Först i andra spår 7 Miss Costilia, invärde som femtes följer 1 Olivia Online. Vi har med i andra spår där 9 Jenae. Sen följer 10 Lönshull Signe. Vi har en avancerande 12 Florett Sund. Längre ner sen i andra spår 11 Cashem Online. Och avslutar på innerspår gör 6 OFV Princess. 8 Rain Lake Lady täten får i rygg nu 12 Florett Sund. Vi har ett varv som passeras på 19,3. Invändet som tredje följer 2 Joyride PO. Vi har sedan först i andra spår 7 Miss Costilia, med rygg följer den 9 Jenae. Ut på slutvarvet med 8 Rain Lake Lady i täten. 12 Florett Sund följer i rygg. Först i andra spår 7 Miss Costilia. Invändet som tredje 2 Joyride PO. Med sedan i andra spår följer 9 Jenae. Invändet följer sedan som fjärde 4 Criminal Minds, har i andra spår 10 Lönshull Signe. Sen följer 3 Star Grapevine, 11 Cashem Online, vi har 1 Olivia Online och en avslutande 6 OFV Princess. Vi ser dem ute nu på den sista vart i långsidan med drygt 600 meter i mål, förledande 8 Rain Lake Lady. Har dryga längden till 12 Florett Sund, 7 Miss Costilia, med som fjärdes före 9 Jenae, har det sin rygg 10 Lönshull Signe. In i slutsvängen går 8 Rain Lake Lady, nu i en halv, 2 längdes ledning, närmast följd av 7 Miss Costilia, 12 Florett Sund, via tredje spår attackerar 9 Jenae, med rygg följer där 10 Lönshull Signe. Men i slutsvängen nu in på upploppet kommer nu i 10 meters ledning 8 Rain Lake Lady, närmast följd av 12 Florett Sund, längre ut i banan 9 Jenae och 10 Lönshull Signe. Mitt på upploppet här, klar ledning 8 Rain Lake Lady. Närmast följd av 10 Lönshull Signe, 9 Jenae in mot mål, 8 Rain Lake Lady och Lindstolt.